I Ängelholm var Djurgården på besök hos Rögle som i torsdags bröt sin 4 matcher långa förlustsvit. Stockholmarna kan å sin sida inte heller stolt se någon formtopp direkt. De har bara tagit en 3-poängare på de 11 senaste försöken. Trots det så började Djurgården ändå matchen klart piggare Rögle. Här är det rutinerklass Falk som kommer farande, men avslutet smiter utanför. Efter ett par chanser till så kom utdelningen för Djurgården. I den här tilltrasslade situationen så är det Fredrik Bremberg som till slut lyckas lirka in pucken bakom Jürgen Penker i hemmakassen. Målet kom efter 5 minuter och det var faktiskt det första spelavbrottet i matchen. Rögle var inte med i matchen. Undantaget var ändå kanadiken Chris Abbott som här bjuder på en soloräd. Men det var borta lagets period. Skotten vann man med 18-5 och här är det ytterst nära att Niklas Danielsson gör 2-0 på Ulvestads passning. I början av den andra perioden så jämnade hemmalaget ut matchen både spelmässigt och målmässigt. Det är Mikael Gat som styr in Jakob Johanssons pass mellan Stefan Riddervalls ben och målet betydde 1-1. I samband med målet så var det upprört på isen och Rögle åkte på ett lagstraff för abuse och målskytten Gat fick sätta sig i utvisningsbåset. Djurgården var inte sen att utnyttja läget. Direkt på tekning så stöter Tim Eriksson framåt. Pucken går till Engqvist som stänker upp den i krysset. En snabb replik från stockholmarnas sida. Det var sedan upprört både hos publik och spelare i Lindab Arena och det hettade till flera gånger på isen. Som här när Abbott kör på Riddervall. I det läget så blir Djurgården precis fulltaligt och man kommer därför till 3-mot-2-läge. David Schneider letar alternativ och hittar till slut till Mikael Holmqvist som inte gärna kan missa. Inga fler mål blev det i den andra perioden och Djurgården gick alltså med en 2-målsledning in i den sista. Djurgårdens 2-målsledning blev inte långvarig. I den andra minuten hittar David Sandell en fristående Peter Högard och plötsligt var det reducerat till 2-3. Hemmapubliken var efter det målet rejält taggade och hejade på sitt lag för en kvittering. Micke Johansson, han såg nervös ut och hoppades att hans lag skulle hålla ut. Men när Rögle får chansen i 5-3 så tappade Djurgården sin ledning. Det är Kenny Jönsson som siktar och siktar och lyckas valla in pucken med hjälp av David Prins skridsko. Så småningom så fullbordades också skåningarnas vändning. Återigen är det powerplay och återigen är det Kenny Jönsson som ett mäktigt slagskott fastställer slutresultatet till 4-3 i en match som nästan hade allt.